Hur gammal är du? Jag är 16. Direkt från SJ, eller direkt från Stockholm med SJ, Jeff Ahl. Tack så mycket, Micke. Och det är kul att se så många sympatisörer här, men det är också kul att se att vänstern åtminstone emellanåt kan samla en och annan i alla fall. Och innan jag börjar mitt tala så ska jag väl säga det att vad vi har sett på senare är en kollaps hos den här gatuvänstern som blir allt tydligare. Hade det varit för 4-5 år sedan, då hade de antagligen fyllt upp större delen av det här torget. Nu är det bara ett gäng unga tjejer som står där, varav de flesta kommer också växa upp någon dag. Den dagen de måste betala elräkningen, den dagen de får barn och inser vart det här landet är på väg. Så jag har stora förhoppningar om att de också växer upp en dag. Sverige är svenskarnas land. Det är bara det svenska folket som har den hävdvunna rätten till det svenska fosterlandet. Det här är en självklarhet om man pratar om ett annat land och ett annat folk. Till och med för de här globalistiska partierna som är samlade på det här torget idag. Pratar vi om Ukraina, ja då har Ukraina rätt till sitt eget land. Eller ukrainarna ska vi säga. Då helt plötsligt, då har ett folk rätt till sitt eget land. Pratar vi med vänstern här, då har palestinierna rätt till sitt land. Och så vidare, och så vidare. Då går det att prata om ett folk har rätt sitt land, men inte om det, vi pratar om det svenska folket. Det här uppenbara hyckleriet behöver man trycka i ansiktet på dem gång efter annan för att de ska förstå att det är ett renodlat hyckleri de sysslar med. Jag vill också inleda här lite grann och prata om ödesval, för vi får ju höra att det är ett jätteviktigt val, det är ett ödesval. Om inte det här konservativa blocket som springer runt på Pride-paraden och viftar med Pride-flaggan och frotterar med olika pedofila lobbygrupper, ja, då kommer minsann Sverige att gå under. Jaha, okej, ödesval, ödesval, ödesval. Låt mig dra mig till minnes här nu till 2006. Det var första gången jag fick höra om ödesval. Sen var det ödesval 2010. Sen var det ödesval 2018 och nu är det ödesval 2022. Det är inte rationellt att prata om ödesval gång efter annan när det inte är ödesval. Däremot finns det ödesfrågor som måste upp på den politiska dagordningen. De ödesfrågorna, det är återvandring och det är att vi måste lämna den europeiska unionen. Det är det viktiga i det här valet och i tidigare val och i framtida val. Svenska folket är inte i minoritet. Vi är inte i minoriteten. Alltså går det fortfarande att rädda. Dessutom ska vi inte glömma bort att många med utländsk bakgrund faktiskt också är från de nordiska länderna. Sen växer såklart den utomeuropeiska andelen utav de som har invandrat och det är djupt problematiskt. Det är djupt problematiskt med systemhotande klaner i Sverige. Men det blir inte bättre av att rösta bort Magdalena Andersson. Det blir inte det. Och då kanske folk tänker så här, nej men nej, det, så kan det inte vara. Så kan det inte vara. Helt omöjligt. Jo men sanningen är ju den att det finns inget parti i Sveriges riksdag idag som driver återvandringsfrågan. Det finns inget parti i Sveriges riksdag idag som driver frågan om att stoppa den asylrelaterade invandringen. Det här är fakta. Det här är fakta. Det här konservativa blocket, påstått konservativa, de är inte dubbkonservativa. Det är lite mindre socialdemokratiska blocket, om vi kallar dem så. Vad vill de göra? Ja, man har nu kommit överens om att man ska lägga migrationspolitiken på EUs så kallade miniminivå. Ja, men hurra, det är väl minskad invandring då? Ja, det behöver det ju inte vara. Ni hör ju själva EUs miniminivå. Det är EU som ska bestämma svensk migrationspolitik. Det här står skrivet i Sverigedemokraternas partiprogram. Så det spelar ingen roll om vi får 51% för Sverigedemokraterna. Det är ändå EU som ska diktera svensk migrationspolitik. Och då kan man ju fråga sig, vem är EU-kommissionär
och ansvarig för migrationsfrågorna i EU. Ja, det är den gamla socialdemokraten Ylva Johansson som säkert många här kommer ihåg. Är det någon som på fullt allvar tror att migrationspolitiken skulle bli radikalt annorlunda bara för att vi lägger oss på EUs miniminivå? Som vi inte ens vet var den hamnar, det kan ju öka invandringen på sikt om det nu är EUs miniminivå vi anpassar oss till. Och så ökar man den miniminivån. Alltså det får oss att tro att det här är ett ödesval. Ja, vi säger att det är ett ödesval. Vad spelar det för roll om ni röstar för fortsatt invandring? För fortsatt EU-överhöghet? Vi kan ta energifrågan. Tror ni att EU är oskyldiga vad gäller det här totala energikaoset? Nej. Tror ni att EU har stått passivt och sett på medan den här vindkraftslobbyn har fullkomligen skövlat sig fram genom vårt land? För det är vad de har gjort. Man pratar om vindkraftsparker. Vi ska prata om vindkraftsindustrizoner. Där jag bor uppe i Norrbotten har de fullkomligen förstört flera vackra, natursköna områden med de här vindkraftsindustrizonerna. Så Centerpartiet och Miljöpartiet och Liberalerna och alla andra vindkraftsvurmande partier, de kan få gärna få komma upp och ska de få förklara för människor varför den svenska naturen ska skövlas och förstöras för att använda ett totalt värdelöst kraftslag som hejas på från EU. Och när vi ändå pratar om EU, hur många partier i Sveriges riksdag vill lämna EU? Nej, inga partier vill lämna EU i Sveriges riksdag. Ändå finns det alltså fortfarande väldigt stor andel väljare som vill lämna EU. Den andelen har minskat. Vill ni veta varför? Därför har vi inga riksdagspartier som driver frågan om svexit. Då kommer heller inte den frågan att attrahera väljarna att följa. Så enkelt är det bara. Väljare följer ofta partier och vad de säger. Vi behöver en kraft för svexit i Sveriges riksdag. Och jag förstår, jag är också jättetrött på att se Morgan Johansson i TV-rutan stå och ljuga och hitta på. Men då måste man också fråga sig någonstans, vad blir bättre av att utse borgerliga ministrar som ska stå och ljuga i TV? Har ni glömt bort Ullenhag, Reinfeldt, Anders Borg med flera som sålde ut det här landet fullkomligt? Det är ju väldigt märkligt också att man pratar om utländsk valpåverkan både från moderater och socialdemokrater, men de själva är den största utländska valpåverkan. Är det inte lite märkligt att de här personerna ofta får poster att falla tillbaka på inom den internationella finanssfären efter avtjänat som ministrar eller i riksdagen som talespersoner i viktiga frågor? Är det inte märkligt att de här politikerna får det? Det är korruption på högsta nivå. Nej, det är ingen som har fått en muta här. Ta 100 000 om du säger si eller så. Men de vet att de kommer få en post att falla tillbaka på när den politiska karriären är över. Det är utländsk valpåverkan. Det är utländsk påverkan på svensk politik. Och vi har fått se konsekvenserna av det. Skenande elpriser. Överbelånade svenskar. Det är lite grann som, är det Blå Tåget eller bara grön här? Staten och kapitalet, de sitter i samma båt. Ja, nu är det så. Därför det är det globala storkapitalet. Det är de som tjänar pengar på klimathysterin. Det är de som tjänar pengar på massinvandringen och den fria rörligheten i EU. Med lönedumpning, osäkra jobb med mera som kommer som en följd av det här. Och det här går ju även det här vänstern hand i hand med de som påstår sig då företräda arbetare, löntagare. Men vi vet ju allihop att väldigt få utav dem där har någonsin gjort ett ärligt handtag i sitt liv. Och sen har vi då socialdemokratin som vi ska prata lite extra om. För det är ju de som nu sitter vid makten och vi har ju sett det ena märkliga utspelet efter det andra. Och med tanke på hur kassa socialdemokraterna är, för det är vad de är. Uselt dåliga, de sämsta ministrarna rent kunskapsmässigt och rent retoriskt också. Och ändå så ser vi ingen förändring i sikte. Det ser ut att bli ett väldigt jämnt val, vi får väl se hur det blir med det. Men opinionssiffrorna talar sitt tydliga språk. Oppositionen har misslyckats fullkomligt, den så kallade oppositionen i Sveriges riksdag. Och varför då? Därför att
i väljarnas ögon, till syvende och sist, någonstans långt bak i bakhuvudet eller i medvetandet, så förstår man att det är ingen större skillnad. Därför i de avgörande frågorna tycker partierna samma sak. Det kommer inte hända någonting med energifrågan om vi inte säger så här till EU att vi bryr oss inte vad ni säger. Vi kommer inte att följa vad ni säger, liksom många andra länder har gjort. Tyskland, Frankrike, som struntat i olika EU-regler och överenskommelser när det har passat dem. Ja, men då gör vi likadant. Och så följer vi bara de avtal vi tycker att vi ska följa fram till dess att vi har lämnat EU. Det är ett sätt att ta tag i den här energifrågan som håller på att gå totalt ur händerna. Kommer inte lösa allt, men det kommer mildra effekterna. Men då krävs det ett motståndarparti mot EU som växer och som tar plats i Sveriges riksdag. Det är inget ödesval 2022. Det är inget ödesval. Jag tror att det var Gustav som sa det när vi var och gästade Svexit TV här för ett tag sedan. I historieböckerna så kommer valet 2022 bara vara en liten parentes. Det är inte här det avgörs. Frågorna avgörs av att rätt krafter växer. Och vi ser en allt starkare nationell folkrörelse växa fram. Och det är inte bara AFS. Vi är bara en del av den här nationella folkrörelsen. Vi ser fri media som växer och blir starkare. Vi ser en mängd olika nationellt sinnade organisationer som inte är politiska partier som växer och blir större. Det är genom att bygga en stark folkrörelse. Det är så vi vinner på lång sikt. Men självklart behöver också Alternativ i Sverige växa och bli större. Växer vi i det här valet kommer vi påverka debatten mer. Återvandring, att den frågan överhuvudtaget diskuteras och debatteras emellanåt, är på grund av Alternativ i Sverige finns. Man hade inte den här frågan haft samma vikt som den har idag. Idag. Sverige är svenskarnas land. Glöm aldrig det. Sverige åt svenskarna. Svenskarna åt Sverige. Tack så mycket.